du vad som helst i munnen. Det kan väl inte vara något som du ska äta upp? Det är tummen. Nej, jag har slutat. Jämt tjatar de om tummen. Tummen, gumman. Det finns inget som smakar som tummen. Suger i smyg, för jag är så blyg. Du är för stor. Det är bara som du tror. Tummen, gumman. Det smakar sött om man håller den mot tungspetsen. Det smakar salt om man håller mer på sidan. Och surt om man håller lite längre bak. Och bäst längst in. Vilken jättepraktisk sak att man jämt tar med sig världens godaste smak. Tummen, gumman. Är det verkligen så? Ja. Hade du en tumme kunde du väl pröva på. Alla borde pröva på det. Och det finns de som gör det fast de inte säger det. Och vet du vad? En gång så skulle Smulan sova över hos oss. Och det var på den tiden innan Smulan och jag blev kompisar. Ja, du vet va? Hej. Du ska sova över hos oss. Det vet jag väl. När upp blir den där du? Den går sönder. Det är dina nattgrejer. Nej, låt bli. Jaha. Är det här ni bor? Såna där gardiner har inte vi. Inte sånt där bord heller. Har inte vi heller. Vad är det här? Avstressningsmobil. Nej. Har ni en sån soffa? Vilken konstig smak ni har. Smak? Ja. Ni har konstig smak. Vi har inte alls som ni har det hemma. Smakar ni på era soffor hemma hos er va? Min mamma har gjort mat till oss. Hon har ätit på sitt jobb. Här får du. Det här är min absoluta älsklingsrätt. Gott va? Mm. Ganska. Fast min älsklingsmat är oxfilé. Vad är det? Biff liksom. Biff. Fast det ska vara blodigt. Det är dyrt. Himla dyrt, säger min mamma. Ja, då har ni konstig smak i så fall. Det heter ju inte smak, sa du ju. Nu heter det smak. Då har ni konstig smak. Äta djur.
Korv, är du också djur? Oj då. Ja. I så fall. Men det märks inte lika mycket för den är inte lika blodig. Blodig? Gillar inte du blodpudding då? Med lingon, ja. Ja, där ser du ju. Man måste ju äta djur. Ja, ja. Men man måste inte äta dyrt. Nej. Har jag sagt det då? Nej. Har jag sagt att du har sagt det då? Sen när vi hade lagt oss var det så himla svårt att sova. Vi kunde bara inte somna. Inte någon av oss.